Skoda. Jag får skylla mig själv. Få försiktig bara. Ja. Han ska ligga där ute. Vi tar bort andra sidan. Kom. Okej. Jag behöver ta på mig skorna tror jag. Eller? Oj, var försiktig. Det går till min ängel. Varför var min ängel? Jaha. Hej ängel. Va? Hej ängel. Hej. Nu går det färdig. Knyter skorna. Jaha ja. Håller du på att filma mig? Kanske. Känns som att du gör det. Ja. Det är bara en sån här instinktkänsla. En instinktiv känsla. I'm recording your final moments. Ja, precis. Du får det låta som att jag är skräckslagen också. Ja. Ja då. Vad är det som är så roligt? Mycket. Du ska ta en bild.